Hej hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag tillbaka med en ny uppdatering utav Pan the Palette. Och det blev ingen förra månaden för att det hade i stort sett inte hänt någonting med paletten. Och då kände jag att nej, jag vill inte lägga upp den videon. Men den här gången så har det hänt en del. Och vill ni se hur långt jag har kommit med min process så fortsätter ni att kolla. Och som sagt, sen sist jag uppdaterade så har det hänt nu en del. Och jag har nått pannan på Butter Pecan. Den brukar jag använda som highlighter. Väldigt naturlig. Jag har den på kinderna idag. Och jag har fått en större grop på Frosting och Rum Raisin. Och ja, Coconut Cream är typ helt slut. Och Nougat börjar bli lite lossnat på en kant. Och ja, jag känner mig otroligt nöjd i alla fall med min process. Och de färgerna som är svårast är ju den blåa och den rosa. Jag har ju sagt att jag vet inte om jag kommer att använda upp dem. För jag vet inte när jag ska använda dem och den rosa syns typ ingenting. Och sen Hot Fudge, den blir väldigt, väldigt mörk och den är väldigt svår att jobba med tycker jag. För att, ja jag vet inte, jag får inte liksom till den fina och snygga övergången. Eller övergången, vet du det? De fina kanter, eller liksom det blir ganska hårt med den. Men annars så funkar alla andra skuggor jättebra. Och idag har jag gjort en liten glittrig. Jag har testat NYX glitter. Jag har aldrig testat dem förut. Och använt skuggor härifrån. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här uppdateringen. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Och de gamla uppdateringarna är länkade i beskrivningen. Så checka in dem. Ha det bra så ses vi. Hejdå!